Då kikar vi om extra till 15 juni. Och den blev stängde på 0,89% och stängde på 16,24. Jag har ju gått igenom lite med MA50 sånt där och troligen fick vi en botten här nu då. Sen är lite varför det blev sånt ställ idag, men det är alltså vi, ja, tekniskt sett så är ju den toppen högre än den. Och han har tryckt på, eller ja, försökt komma upp och sen testa flera gånger har gjort ju. Jag tror att ja, att det är en falsk säljsignal här då. Att det bara går ner nu och hämtar upp massa köpare här då. Och sen får vi se om det börjar då göra högre toppar och bottnar igen. Och pressa förbi de här topparna. Och USA verkar gå bra nu också. Vi kan kika in. USA stängde ju det, alltså gappar ner. Det är ju ett ja, stort, gigantiskt gap. Och han har tagit hälften av gapnivån. Och det är lite positivt för då kommer troligen steppas igen ganska fort då, troligen imorgon då. Får se vad det blir. Men det var ju nästan från start kan man säga. Öppningen. Och sen har det bara, ja, gå som en trappa uppåt. Det var lite pullback och sen på igen. Pullback och sen på igen. Och nu då. Vi ser om det blir en pullback. Det är ju 15 minuter jag har ju på henne då. Sen är det, han har inte gjort någon lägre botten. Utan den själva botten här är ju intakt. Så det kommer in köpare direkt här. Det är jättebra. Tycker jag i alla fall. Och ja, vi skiter vi tar. Ja, jag tror att det här kan vara ett förbannat bra köpläge. Sen är lite med våguträkningen. Det är ju tekniskt sett så har vi gått tatt den här toppen som är, utan det är ju högsta här nu. Och han har ju försökt att trycka på. Men ja, det har inte funnits så mycket köpa kan man säga. Så kanske det blir en sån här fuling. Det blir en falsk säljsignal. Droppar ner här. Och troligen kommer in massa köpare här nu då. För det är han. Går han upp här nu då. Då har han gjort en till högre botten här. Den här botten är ju, jag vill säga, är ju större än de här bottnarna. Det är ju en väldigt markant botten här. Som var här nu då. Och sen var här. Och jag tror imorgon 16:30 alltså. Det får jag koll på. Sen är det, alltså kolla. Efter. Man kollar på IG här nu då. Så ligger det och pumpar på 16:27 ungefär, 26 ungefär. Så det är ju plus där. Ja. Yes, jag tror vi nöjer oss så. Det är för intressant för att se vad som händer imorgon. Om det blir en till ner körare eller sånt, men ja, sen kan det vara att det här är en jätte, alltså 1, 2, 1, 2, 1, 2. Jag vet ju, vissa har ju att det är ju en A, B, A, C och det här blir en A, B, C då. Man har ju fått se. Det är så länge han inte bryter den här botten så är det uppåt som gäller.
Men det kan vara också nu att det går upp, tappar till det här gapet som jag pratar om. Och gör en lägre topp. Och så vänder ner. Yes, vi nöjer oss så. Syns vi imorgon. Hej svejs.